Ja, för ett år sedan faktiskt, ganska exakt, skiljer på en dag, så hade Stockholms stad en stor konferens om precis samma tema, där jag också var med och säkerhets- och trygghetsdirektören heter väl i Malmö stad, Per-Erik Ebbestål, var också med bland annat. Och pratade om samma saker. Fast det hade ju inte hänt det som har hänt just här nu. Och det var ju också i samband med det som hade hänt i Malmö med skjutningar. Det var ganska mycket konflikter där även vapen användes. Och vi hade också vår egen serieskytt och Mangs som skrämde slag på halva befolkningen. Ja, nästan hela befolkningen ska vi kanske säga. Och när vi hade det konferensen så tror jag att om det var jag eller någon annan som ställde frågan så handlade det om, är Malmö ett undantag? Eller är det någonting som vi kommer att se också i övriga Sverige? Och då visste vi ju säga att det här utvecklingen hände ju också i Göteborg 2009 inte minst. Och svaret på frågan är kanske då att det här var kanske någonting som började hända tydligast i Malmö och kanske sedan har spridit sig över hela Sverige och inte bara nu i storstadsområden utan även vi kan se att det uppträder i de mindre orterna. Så nu har ni redan sett att jag ändrat lite grann på titeln men jag ska prata i stort sett om samma sak som Paki tog upp. Men den här bilden, eller de här två bilderna som jag har satt upp är egentligen ett exempel på det kan man kalla för den duala staden. Alltså där den vänstra bilden växer fram. Den har lite olika namn och nya typer av arbeten. Vi står ju precis i ett område som kännetecknas av detta. Och till höger har vi då det som kanske lite orättvist brukar känneteckna de andra delarna av stan. Där arbetslösheten hänger med, där inte utbildningsnivån är så hög och så vidare. Jag ska ifrågasätta den här brandbilden sen lite grann också. Vad jag ska göra idag är att jag ska försöka sätta in det här i ett sammanhang. En del av er har hört mig tidigare. Jag hoppas att det blir lite nytt. Jag ska också egentligen börja med att fokusera och ha det som ett röd tråd. Bostadsområdet, alltså hur man kan arbeta eller se, eller snarare hur kan vi förstå det som händer i särskilt då bostadsområden med utsatta levnadsvillkor. Och som sagt, vi har då arbetat med det här sedan 6-7 år tillbaka och försöker följa de här olika processerna som sker. Och den här boken har jag sett att den ligger där ute. Det var en hel låda så det var fler som den som inte har fått det så passar på. Vi har faktiskt också gjort en film. En liten, ja inte liten, det var 29 minuter. Kring brand- och säkerhetsvärdena i Räddningstjänsten Syd. Jag vet att man jobbar med brandvärdar i Stockholm också och kanske lite på andra ställen. Och det här handlar om den här yrkesgruppen och hur de upplever sin vardag. De har, som jag tycker, ett ganska framgångsrikt arbete. Den här är en lite mer populär vetenskaplig version som också ligger där ute. Det här är vårt senaste alster som då är ett samarbete med Brandforsk som finansierat ett stort forskningsprogram med många forskargrupper som handlar om anlagda bränder. Det är visserligen en tunn, men jag orkar inte släpa med mig så där jättemånga rapporter. Så att jag liksom har delat ut den väldigt selektivt. Så är det någon som känner sig väldigt manad så har jag några ex kvar. Så att ni jobbar så här, just de här frågorna. Och det senaste som vi också har gjort, som egentligen Tanja bad mig berätta om när vi skulle komma hit första gången. Men vi ändrade rubriken efter det som hände i Husby. Det var egentligen det här Orsa. Områdesbaserade risk- och sårbarhetsanalyser som vi då har gjort tillsammans med Länsstyrelsen i Skåne där vi försöker då arbeta med geografiska informationssystem och hur det på något sätt kan komma in i kommunernas och också delregionernas eller regionernas risk- och sårbarhetsanalyser. Ja.
Jag tänkte då börja med att prata lite grann. Varför studerar anlagda bränder överhuvudtaget? Varför är det intressant? Ja, det är intressant som fenomenet i sig naturligtvis. Men vi som då har ett samhällsvetenskapligt perspektiv, vi ser ju också anlagda bränder som en slags indikator på hur samhället mår. Det finns ju andra indikatorer, till exempel ohälsa, barn som far illa och så vidare. Men vi har ju sett att anlagda bränder är faktiskt en ganska bra indikator, för att det går att följa över tid och det går att mäta på olika sätt. Det kartläggs ganska noga och så vidare. Och man kan säga då att genom att följa anlagda bränder så kan man också se hur ett samhälle mår. Och det vi har sett är ju då att en stad då som Malmö hade en ökning från 1998 till 2010, ökade anlagda bränder med över 200%. Och frågan är, vad var det som hände egentligen under den här 12 eller 15 årsperioden? Någonting måste ha hänt. Och det är det vårt stora intresse är egentligen. Hur klarar städer, eller oavsett storlek av egentligen, hur klarar städer av den omställningsperiod eller omställningsprocess eller strukturomvandling som vi är inne i nu? Det är vår centrala fråga. Det här brukar jag prata nästan en halvtimme eller en timme om, annars i normala fall. Jag ska bara gå väldigt snabbt igenom detta. Va? Därför att det här utgör en slags ramberättelse eller ramkontext i det som vi nu kan se när det gäller den strukturomvandling vi är mitt uppe i. Det händer väldigt mycket, inte minst på arbetsmarknadens sida. Och det vi kan se, det har kommit ett par väldigt bra rapporter från Arbetsförmedlingen faktiskt kring inträdet och kompetenskraven på arbetsmarknaden. Det vi kan se är att det är den formella utbildningen som är oerhört mycket viktig. Alltså det är egentligen inte den rent praktiska kompetensen, utan den formella kompetensen i form av utbildning. Nästan är omöjligt för ett jobb om man inte har en gymnasieutbildning då. Flexibilitet. Man måste liksom hela tiden försöka utveckla olika former av flexibilitet på arbetsmarknaden. Kunna byta jobb, vandra över olika yrkesgränser och så vidare. Ständig kompetensutveckling. Och inte minst det här, vilket som förvånar mig lite grann, det här med kontakter och nätverk. De flesta jobb förmedlas via kontakter och nätverk. Inte via arbetsförmedling egentligen. Högre trösklar att komma in på arbetsmarknaden har det blivit. Och om man då tittar på vad det har inneburit, den här strukturomvandlingen inneburit för de sociala förhållandena, så kan man säga att, ja, det vet vi alla nu, ökade inkomstklyftor mellan, från 1985, då var Sverige som mest jämlikt när det gäller inkomster. Sen har det bara ökat och idag är skillnaden, jag vet inte hur många procent har ökat egentligen, men alltså det är ganska stora inkomstskillnader, eller mycket stora, ur ett svenskt förhållande, men inte internationellt i och för sig. Va? Prekariat har kanske en del stött på begreppet. En del menar att det är en ny slags social klass som håller på att växa fram. Som egentligen grundas på att man inte har någon tillsvidareanställning. Man lever på sådana här projektanställningar hela tiden. Det kommer det ursprungligen från franskans prekär. Alltså man har liksom ett tillstånd man, på arbetsmarknaden. Man kan åka in och ut i olika konstellationer. Och sen den sista gruppen som har då egentligen det som kanske är mest bekymmersamt, inte minst internationellt, NEET, Not in Employment, Education or Training. Alltså inte minst ungdomar, stora ungdomsgrupper hamnar i den här NEET-gruppen. Jag ska bara visa ett enkelt exempel på hur det ser ut. Det här är ett diagram som visar andelen av befolkningen som mellan 15 och 16 år till 24 år som befinner sig i den här NEET-generationen, eller NEET-gruppen. Längst ner ser ni Turkiet. Kanske kan förklara lite vad det som händer. Inte vet jag. Ni ser att de här grupperna är stora också i södra Europa. Inte så konstigt heller. Sverige kan man säga utifrån den här lilla stapeldiagrammet ligger ganska bra till. Men det är ändå väl stora grupper vi pratar om. Det är strax en 7% av den här befolkningsgruppen. Men
Senast, om man tar 16 till 29 år, så är faktiskt den här gruppen 190 000, runt 190 000 ungdomar som varken arbetar, studerar eller går i utbildning. Eller det är samma sak egentligen. Varken arbetar, studerar eller är i yrkesträning, så ska det vara. Och man har också sett på, man har följt de här grupperna över tid. Och när man tittar då från de som tillhör den här gruppen 2008, så såg man då att ungefär hälften fortfarande tillhör den här gruppen 2 år senare. Så man hade inte kommit in i varken arbete, utbildning eller yrkesträning. Och risken är ju att en sån här grupp är då permanentas. Och den här gruppen finns inte bara i storstadsområdena, utan som sagt innan, den finns i de flesta större orter idag. Okej, det här var sammanhanget då. Och nu ska jag då gå in på det som jag tänkte fokusera. Mycket av det ska tiden som är kvar. Och det här är då ett bostadsområde som ni ser, som vi arbetar väldigt nära. Jag ska inte nämna några namn, utom att det inte är Rosengård. Så vet ni det. Så här ser det oftast ut. Lite idylliskt, folk trivs, man känner sig hemma. Det är en stark kontrast till de här brandbilderna som vi brukar visa. Så egentligen är den här bilden, och det vet ju alla ni som arbetar ute på fältet, att så här oftast ser det ut, va? Så därför är det så viktigt att ha den bilden med sig i bakhuvudet, även när vi nu kommer in på de lite mer svåra frågorna. Därför bara runt hörnet på den här bilden på en parkeringsplats, så försiggår då nästan helt öppet cannabisförsäljning. Och det har uppstått konflikter mellan de boende och de här killarna, för det är alltid killar nästan, som har hand om den här försäljningen och förser då vissa delar av södra Malmö med det här cannabisbehovet. Och det har uppstått konflikter, och de boende har liksom då bett om hjälp från polisen och från fastighetsbolaget och så vidare. Så här är då, alltså trots den här idyllen, så finns de här problemen, och det kan säkert många vittna om. Men ibland så händer det här. Bilden längst ner till höger visar att polisen gjorde en fritagning av en ung tjej som blev kidnappad av några killar som tillhörde ett av de gäng som inte finns längre. Och blev utsatt då för ganska våldsamma övergrepp under ett dygn. Hon lyckades ändå då nå, jag tror det var hennes kompis, som lyckades nå med ett sms. Och då gjorde att polisen kunde gå in i det här området då. Uppe till vänster har vi då, det förekommer från och till, bilbränder, precis som i många andra områden. Det här är ju den vardag då som många människor lever i. Den trygga, eller delvis trygga, och de här händelserna som då skakar om. När vi har då studerat detta området, så har vi då gjort det tillsammans med en lokal trygghet och säkerhetsgrupp som finns, som då Malmö stad har initierat i del i ett områdesprogram. Och i den så ingår då polisen, bussbolag, räddningstjänsten och så vidare. Där vi försöker då se hur man kan utveckla ett lokalt trygghet och säkerhetsarbete. En sak vi gjorde, det var att vi kartlade hela området då. Flera, inte bara ett bostadsområde, utan flera bostadsområden. Och det ni ser, det är alltså skador, alltså klotter, som vi då har gått runt och dokumenterat med hjälp av mobilkamera och lagt in i ett geografiskt informationssystem. Och sen har vi då lagt in tagit fram olika kluster, det vill säga hotspotsen, för att se var de finns i området. Sen har vi lagt på alla bränder som varit då mellan 2007 och 2011. Och då ser ni att det finns verkliga typiska hotspots. Och 2 av dem är skolor, eller skolans närhet. Om vi då skalar upp det här, vi har ett sätt att arbeta så att säga, för att identifiera var finns de här platserna där den så kallade sociala oron har störst risk att utvecklas, eller där det händer saker, och inte minst bränder då.
Om vi skalar upp det här till ett Malmöperspektiv så hoppas jag att kartan syns ganska bra. Det är två olika typer av bränder. Dels det röda, då anlagda bränder, och det gula är då bränder som inte är anlagda. Och vad vi har gjort är att försöka identifiera de här sammanhängande områden där det finns mycket bränder, speciellt de anlagda bränderna. Och som ni ser, och har det här i minnet nu, den här duala staden, att ni som kan Malmö så vet ni att i de västra delarna, det är inte där de som har det sämst ställt bor, och de är inte heller utsatta för bränder. Om vi sen lägger in, var har de här konflikterna varit någonstans när det gäller konflikter mellan räddningstjänst, polis å ena sidan och unga killgäng och den andra? Ja, då visar de här stjärnorna det. Och ni ser naturligtvis att det här hänger ihop. Lägger vi in skolbränderna så ser ni att samma mönster, med vissa undantag som sticker ut. Så man kan säga att mycket av den problematik som finns när det gäller brand på olika sätt är koncentrerad till vissa områden. Nu ska jag visa ännu häftigare bilder. Jag älskar ju diagram, så att det är... Det här är då anlagda bränder utomhus. Så vi har byggt upp en geodatabas från 1990 och fram till idag, som visar då brandutvecklingen i olika områden. Jag ska inte gå igenom de här spagettirören här som ligger avbrutna mer eller mindre. Jag vill bara betona två saker då. Det första är att det här går i vågor. Alltså vi har brandvågor över tid. Det är liksom inte konstant högt antal bränder alltid. Det händer saker i olika områden. Och det som den allra högsta, där står Herrgården 90, det var där alltså de stora bråken var, eller konflikterna var 2008-2009. Av förklarliga skäl. Men vi kan också se att när det gäller de här ökningen som jag pratade om innan, från 98 till 2013, så är det faktiskt så att det är vissa områden som är utsatta. Och vi kan också se att det är vissa industriområden. Och det är ett nytt fenomen, det vill säga att man bränner kabel för att komma åt koppar. Väldigt mycket av de här anlagda bränderna har faktiskt varit under en viss period. Nu ska jag göra lite repetition för er som kan det här fältet. Men vi kan väl göra det ganska snabbt, för jag tänkte jag skulle lägga ganska mycket tid åt. Dessutom så startar jag lite senare så att jag får plus där. Jag tänkte prata om det här, nämligen så här, vad är det vi vet egentligen när det gäller anlagda bränder och sociala oro och sånt där, åtminstone där bränderna förekommer som en konfliktpraktik som vi brukar kalla det för. Ja, det är bostadsområden med utsatta livsvillkor, det säger alla. Nu ska jag visa det vetenskapligt som detta också. Det här är ett diagram där vi då försökt ta fram och se på samband mellan anlagda bränder och bostadsområden med utsatta livsvillkor. I bakgrunden har vi en teori som handlar om social stress, som går ut på att människor som lever i områden med många så kallade sociala stressorer, i ett språk heter det kanske riskfaktorer, där finns det också högre sannolikhet att folk mår sämre, att man inte fungerar lika bra som förälder, att inte de olika institutionerna fungerar lika bra som kanske på andra områden och så vidare. Det innebär det också att risken eller sannolikheten för att det blir fler unga killar som anlägger bränder, för jag pratar mest om unga killar och unga män, är högre då. Så den vertikala axeln då, där står index levnadsförhållanden, det är ett index där vi räknat utifrån ett antal variabler kring hur så att säga människors livssituation ser ut. Ju högre värde det är, desto svårare är mer utsatt än man då. Och den horisontella axeln, anlagda bränder per 1000 invånare, är då det alltså från år 2000-2008 och så fördelat då per 1000 invånare för att vi ska kunna jämföra de här bostadsområdena. Så varje prick är ett bostadsområde i Malmö. Och det här är en väldigt enkel statistik för er som är statistikduktiga. Men om det skulle vara så att det finns ett så kallat linjärt samband mellan bränder och livsvillkor, så skulle alla prickarna ligga längst mitt på den här linjen. Och så skulle det här R-värdet, som är nu 0,8, det skulle vara 1. Och skulle det vara helt slumpmässigt, så skulle då prickarna vara helt utspridda över hela den här
hela diagrammet. Men nu, som ni ser, så är det R-värdet 0,8. Och det är i det här sammanhanget väldigt starkt. Du kan säga att åtminstone det vi alla vet, att det brinner i utsatta områden. Och att vi kan säga att en social stressfaktor kan vara en viktig faktor bakom. Här kan man då visa detta. Och det vi gör nu är att vi upprepar samma typ av analyser när det gäller Helsingborg och får ungefär precis samma samband. Så vi hoppas att vi ska kunna fortsätta med det här och titta på fler städer. Okej. Precis som ni hörde om Göteborg och Instagram-händelsen, så det är en väldigt liten grupp individer som oftast är drivande. De här killgängen, eller tonårspojkar och unga män. När vi då har sett det som har hänt i Malmö, så har vi kunnat säga att det är kanske ungefär 10% av ett åldersintervall i ett bostadsområde. Och tittar man på befolkningen som helhet, så kanske under 1%. Så därför blir oftast när diskussionerna i media väldigt konstigt, tycker jag, därför att det här blåses upp liksom, så att det här liksom pratar om hela befolkningsgrupper, när det egentligen handlar om en ganska liten grupp. En del är straffade för mindre brott eller kända polis, socialtjänst, det vet vi också. En del är det inte, men ganska många av dem. Finns ofta också många nyfikna, precis som Instagram-händelsen. Många kommer dit för att titta när det här händer, till exempel då med konflikter och bilbränder. När vi har pratat med dem och intervjuat dem, så är det mycket det här med frustration av sin livssituation, skam. Skambegreppet tror jag är väldigt intressant även i det här Instagram-händelsen, som man borde titta närmare på. Brist på erkännande är också en sån här, och det här pratet om respekt är också såna begrepp som kommer upp. Starka aggressioner mot polisen. Jag kunde skrivit hata polisen, för det är oftast det man får höra. Men det är ofta mycket berättelser om vad man har blivit utsatt för eller vad andra har blivit utsatta för och så vidare. Det är mycket svårare att sen belägga detta egentligen när vi då försöker se hur pass mycket stämmer detta. Ett viktigt område att gå vidare med. Och när det har blivit mer omfattande händelser som Göteborg och här nu senast och i Malmö 2008-2009, även vid andra tillfällen, så har det oftast varit en viss upptrappning, det har hänt saker, och sen så har det varit ganska spektakulärt eller ifrågasatt polisingripande. Många av de här killarna tycker det här är jätteroligt, spännande, makt. Alltså man kan ta över en del av staden eller åtminstone ett visst område. Det utvecklas ett samspel med media. Man skapar sina egna såna tillfälliga, vad var du sa, 15 minutes eller 15 seconds of fame eller... Alltså man skapar de här tillfälliga offentligheterna där man liksom på något sätt får någon form av bekräftelse, hur konstigt det än kan låta. Men även status i en grupp kan ha betydelse. Men vad man också kan se, som jag tycker är intressant och kanske då lite oroväckande, är att det har gått från ganska att vara spontana händelser som har spridit sig inom ett område, till att man har liksom mer och mer börjat förfina det här till någon slags konfliktpraktik. Det vill säga att man använder sig det här av, i speciellt då konflikter med polisen. Och det blir mer eller mindre organiserat, därför man lär sig hur det går till. Så det man kan se, det som händer i Malmö nu när det gäller med brända bilar och konflikter med polisen, så har det oftast varit i samband med att polisen gjort ingripande, till exempel mot narkotikaförsäljning och någonting annat. Och då har man då snabbt mobiliserat kanske 30, 40, 50 killar och då bränt bilar och så vidare. Spridningseffekterna har vi sett tidigare i Göteborg, inte minst. Det som har hänt nu här uppe är ju ännu mer. Va? Men det kanske det som är mest intressant och kanske det som är lite oroande, då vet jag inte riktigt hur det har sett ut här uppe, men det är väldigt få boenden som ingriper. Och det är kanske någonting som vi ska kunna prata om lite mer sen. Nu har jag härligt mycket tid över till min favoritbild. Och det handlar om det här. Hur ska vi förstå egentligen vad det är som händer? Och där tror jag att liksom, här har vi så mycket att bidra med från våra olika erfarenheter. Jag glömde nämna att i flera av våra projekt så arbetar vi med någonting som heter forskningscirklar. Vi har två stycken i Malmö.
en där vi jobbar ihop med polisen och räddningstjänst och Malmö stad kring bränder, men den gruppen kommer nu att utvecklas och vi kommer mer att titta på att utveckla tillsammans då olika verktyg och sätt och metoder för att analysera olika processer som vi kan se då. Så vi arbetar då tillsammans, vad heter KUTEN, kriminalunderrättelsetjänsten bland annat då. De arbetar också mycket med geografiska informationssystem. Och vi har också byggt upp en geodatabas som jag visar lite kartor därifrån, där vi kan då följa utvecklingen över tid. Då från 1990 fram till då. Det var en liten passus. Men vi försöker då arbeta fram och se ett sätt att förstå vad som händer i grannskap där det har varit mycket konflikter. Och det finns fyra huvudgrupper av aktörer kan man säga. Den första är då en stor grupp ungdomar. Ibland kan det vara så stor som att 30-40, nästan 50% av befolkningen i vissa områden är alltså ungdomar, man räknar då under 25 år. De har det inte speciellt bra sociomateriellt. Jag ska inte använda ordet barnfattigdom för det är så många som hoppar på en. Men bättre att säga som Tappi då, som blev refererat tidigare. Man lever under ekonomiskt utsatta livsvillkor eller levnadsförhållanden. Här bor många barn och barnfamiljen som inte har det bra. Det finns vad som kallas för social och territoriell stigmatisering. Det vill säga att man har eller påläggs vissa egenskaper för att man just brukar tillhöra eller bo på ett speciellt område. Osäkra utvecklingsmöjligheter är väl det minsta man kan säga när det gäller många att lyckas i skolan och så vidare. Och stark alienation, alltså man har liksom väldigt lite identitet att tillhöra, om man ska uttrycka det svenska samhället. Alltså man identifierar sig på ett annat sätt, ett vi och dem perspektiv. Den andra stora gruppen är det vi kan kalla för myndighetssektorn. Det är väl egentligen där vi alla tillhör. Det är allt från räddningstjänsten, polis, socialtjänst, skola och så vidare. Men vad som har kännetecknat där under flera år är att det var väldigt oklara arbetsformer hur man ska jobba tillsammans. Var det senaste mantrat nu de senaste åren har jobbat samverkan på olika sätt. Och det är väl bra att vi pratar om det, men det behövs väldigt bra exempel också hur man ska göra. Och just hur man ska arbeta utifrån någon form av gemensam strategi. Den fjärde gruppen är naturligtvis en av de allra mest centrala, alltså grannskap och boende. Och det är där också man kan prata om, där finns den informella ordningsmakten. Alltså det här med sociala ordning och social kontroll är viktiga begrepp när vi tittar på områden. Myndighetssektorn står ju mer för den här formella ordningsmakten. Men det vi kan säga och se i många områden med utsatta livsvillkor det är att, som jag visade innan, många lever under det som kan kallas för social stress, hög social, ekonomisk eller psykisk stress. Det är hög omflyttning. Det är väldigt oklart liksom hur social ordningar ser ut. Snarare finns ibland använda kriminologer begreppet social oordning. Men egentligen så finns det säkert olika typer av ordningar i olika områden. Oklar social kontroll, alltså det blir en slags vakuum här. Och oklar kollektiv förmåga. Kollektiv förmåga i den här bemärkelsen menar vi då förmåga att kunna gå samman och lösa gemensamma uppgifter. Och sen den fjärde gruppen som kallas för andra aktörer men som egentligen är väldigt viktiga de också. Inte minst fastighetsägarna är en central aktör i det här. Alltså att man har ett långsiktigt förvaltarskap, att man har ett långsiktigt ägande. Jag kan säga att i de områden där det varit mycket konflikter i Malmö så har det inte funnits sådana fastighetsägare. Alltså man har köpt fastigheter för spekulation, tagit ut så mycket pengar som möjligt man har kunnat och sen hoppats på att fastighetspriserna ska gå upp så man kan tjäna lite pengar på försäljningen också. Bristande underhåll, trångboddhet och så vidare och så vidare. Och sen inte minst föreningsliv och civilsamhälle. Där vi tror att här ligger en av de allra viktigaste uppgifterna framför oss. Det är att så att säga på olika sätt skapa möjligheter för att det ska växa fram ett starkt civilsamhälle. Ett starkt föreningsliv eller hur nu det här ska se ut. I dagens Sverige och i de här bostadsområdena.
För det ser inte ut som det gjorde i det traditionella industrisamhället. Med arbetarrörelsens organisationer och så vidare. Det här är nya organisationer som växer fram. Vad händer då? Ja, för det första så finns det då oklara sociala kontrakt. Det finns oklara sociala kontrakt, det vill säga vad kan jag förvänta mig av dig och vad kan du förvänta dig av mig? Alltså både ur ett myndighetsperspektiv men också mellan olika boende och boendegrupper. Så det är ett sådant här problem som man då måste fundera på. Hur utvecklas den här typen av sociala kontrakt? Och begreppet tillit, som vi hörde tidigare med också, är ett av de allra mest centrala begreppen i det här sammanhanget. För det bygger på att utveckla tillit på olika sätt. Vad vi kan se är ju då att den här stora gruppen av ungdomar, där i och för sig ganska många kan gå arbetslösa under perioder, men samtidigt väldigt många lyckas väldigt bra, ska vi också säga, trots de här förutsättningarna. För de allra flesta går det ganska bra, både utbildningsmässigt och så vidare. Men där finns en stor riskgrupp. Och det var den här gruppen som jag pratade om, NEETS. Om man tittar på utvärderingen av det som kallas för lokalt utvecklingsavtal, alltså vissa bostadsområden i Sverige som har fått då ett regeringsinitiativ för att följa och utbyta erfarenheter, så kan vi då se, eller man kan se då, att i de här LUA-områdena så är den här NEETS-siffran 13-30%. Det vill säga 30% är de områden som är mest drabbade. Där är så då 30% har varken arbete, utbildning eller går utbildningar eller yrkesträning. Det är ganska mycket, va? Men det är egentligen, man kan säga det är en riskgrupp, därför att ur den gruppen så tror jag att man rekryterar till den här lite mindre gruppen som vi oftast hör talas om och som oftast tar lite större utrymme. Det vill säga mindre grupp drivande tonårspojkar och unga män. Det var inte till mig. Och det uppslår det som vi kallar för konfliktfält. Och det är inte bara i förhållande till räddningstjänsten och polisen. Utan det är minst lika ofta till de andra boende i området. Och det är kanske där egentligen ett problem ligger, att hur man ska hantera det här på ett bra sätt. Därför det är oftast där fastighetsägaren går in som någon slags första skyddsnät. Där det är då, för det är de som får de här klagomålen, att hur tillståndet är i deras bostadsområden. Och då kan man säga då att, försöka berömma då MKB, det kommunala bostadsföretaget i Malmö, som arbetar med någonting som kallas för närservice, eller närförvaltning heter det. Där man arbetar väldigt nära de boende och också samarbetar då med olika myndigheter för att försöka fånga upp det här på olika sätt. Men det uppstår också konflikter mellan boende och myndigheter på olika sätt, och boende och fastighetsägare. Det är också vi skulle kunna ta upp det är att man kan se att det växer fram väl olika så kallade maktordningar, fem minuter. Olika maktordningar och som ibland kan konkurrera. Det kan vara allt från det killgänget som tar över den här parkeringsplatsen och börjar sälja cannabis. Eller tar över delar av ett torg och terroriserar, höll på att säga, men trakasserar butiksinnehavare och så vidare, eller de boende. Det kan vara mer etablerade nätverk, om vi fortfarande håller oss som sysslar med en kriminell ekonomi. Men det kan också vara andra typer av maktordningar. Och vi vet ganska lite, det är ganska svårt att liksom förstå det som händer i området. Man måste bo där, man måste ha en känsla också för att kunna analysera och se detta. Men det finns också olika anpassningsstrategier för boende. Ibland använder man begreppet exit, utgång, voice, det vill säga att man reser sin röst, eller loyalty, att man är tyst och håller med. Alltså, man har tittat på olika bostadsområden, hur man använder sig av de här strategierna och boende. Det finns olika exit-strategier.
Antingen så flyttar man helt enkelt när man tycker att det här funkar inte längre. Eller så sluter man sig inåt. Alltså man kan inte flytta därför man har inte resurser att flytta någon annanstans. Då stänger man av och säger liksom att det här rör inte mig. Man försöker på något sätt inte bryta. Bland slags normalisering då. Sen har vi då voice. Det vill säga att man går samman. Kanske det jag pratade om innan med kollektiv förmåga. Man går samman och försöker lösa problem tillsammans. Försöker organisera sig på olika sätt. Det kan vara olika föreningar. Det kan vara mer spontana nätverk och så vidare. Det vi har sett i Malmö då, åtminstone fram då till idag, det är att det här startade ganska starkt i vissa bostadsområden. Så att i ett uppmärksammat mord då i ett område 2004 så var det en väldigt stark mobilisering av människor som kom ut och protesterade mot detta. När man gjorde samma sak då 5 år senare i de här uppmärksammade konflikterna så kom det 100 stycken. Så det händer saker också kring det här och det har säkert att göra med det här, så att säga, vilket stöd man tror att man kan få från myndigheter på olika sätt. Och sen där med lojalty, det är då att man på något sätt också kanske då går in och försöker påverka det området man bor i. Ja, nu har jag en lång lista på saker man kan göra, men jag tror jag sparar det. 5 veckor? Oj, ja men härligt. Ja, men då drar jag min finalista då. Så det är, jag har satt upp allihopa för jag visste att det här blir säkert tidsbrist. Att, så kan ni läsa själv. Man börjar upp. Barn och ungdomar och nyckelgrupper naturligtvis. Det pratar ju alla om. Va? Det måste bli verkstad också, va? Tycker jag. Man måste visa på hur det här ska se ut. Fritidsverksamheten och så vidare. Hur ska det, man ska ta hand om det på olika sätt. Va? Skola och lärande prioriteras ju också någonting som man diskuterar väldigt mycket naturligtvis. Det återstår att se vad som händer nu. I Malmö organiserar man om alla skolor. När det gäller bränder, anlagda bränder till exempel, så är det my sidekick, Tania. När det gäller bränder så vet man att man kan identifiera barn med riskbeteende ganska tidigt i skola och så vidare. Det, oftast är det samma barn också som sen utvecklar normbrytande beteende. Och det gäller då att hitta bra sätt att fånga upp dem tidigt. Det här med att stärka sociala nätverk som jag pratade om innan, social kapital, ett sånt här centralt begrepp, och kollektiv förmåga. Alltså det funkar även i utsatta områden. Det ser vi i Malmö till exempel. Det finns exempel där vi har då, som jag visade i början, det området. Där finns något som heter självförvaltning i vissa kvarter som fungerar jättebra. Det är mycket mindre kriminalitet, mycket mindre bränder och skadegörelse i de här områdena. Alltså där man flyttat en del av makten till de boende helt enkelt. Eldsjälar hoppar jag till snabbt. Centrala naturligtvis, men sårbara. Vi måste hitta sätt liksom där eldsjälar kan ges möjligheter att vara duktiga på att mobilisera andra människor på olika sätt, men många blir också utbrända. Man måste hitta ett sätt där man då kan ge stöd. Det här pratar om innan med självförvaltning, med gemensamt ansvar. Stärkt civilsamhälle kommer tillbaka igen. Så jag tror att det här är en av nyckelfrågorna som vi måste jobba med på olika sätt. Jag tror att det är ett dels är det underbeforskat i Sverige. Jag tror också att det finns mycket att göra, även när det gäller dels förstå vad som händer, men också hur man ska stödja på olika sätt. Samverkan nämner jag inte. Och så långsiktig fastighetsförvaltning. Och nu är det slut.